Här är SVT 24 med de senaste nyheterna. Häftiga strider utbröt för ett par timmar sedan mellan israeliska soldater och beväpnade palestinier i Betlehem. Ögonvittnen rapporterar om tre döda som låg utanför födelsekyrkan i Betlehem där ett hundratal palestinska familjer har sökt skydd. Och den svenska ambassaden i Israel avråder nu svenskar från att resa till landet. En bilkaravan med diplomater från EU, bland andra Sveriges konsul i Jerusalem, försökte ta sig in i Ramallah för att få kontakt med landsmän bosatta där, men det blev stopp i en vägspärr. Och Israels premiärminister Sharon, som kontaktats av flera regeringschefer som varit oroade för Yasser Arafats öde, sa att Arafat gärna får lämna Palestina, men under tre villkor. One, I have to first to bring it to the cabinet. Should be approved. Second, he cannot take anyone with him because there are wanted and murderers around him there. And the third thing is going to be one-way ticket. He will not be able to return. Under två timmar på eftermiddagen upphävdes utegångsförbudet i Ramallah. I hällande regn kunde folk lämna de platser de varit tvingade att stanna på i tre dagar. De behövde bland annat proviantera. Utanför sjukhuset i Ramallah genomfördes improviserade begravningar av döda. Och en karavan med bussar kunde föra bort mellan 200 och 300 människor som låtit sig gripas efter den israeliska belägringen av det palestinska säkerhetshögkvarteret. På flera håll i den muslimska världen har demonstrationer till stöd för palestinierna genomförts de senaste dagarna i bland andra städer Kairo. Där ska imorgon Arabförbundet samlas till ett extra utrikesministermöte med anledning av Israels återockupation på Västbanken. We should warn all those both in Israel and in anywhere else who favor this dangerous option. We want them that it will add to the very fragile, volatile, serious, dangerous situation. And we shall definitely live up to to meet those decisions that I believe will render the situation impossible. En FN-konvoj lastad med mat och medicin på väg till ett sjukhus i staden Ramallah på Västbanken besköts idag av israeliska trupper. Det här uppgav FNs talesman Fred Eckhart nu ikväll. En FN-medarbetare ska ha arresterats av israeliska soldater. Och palestiniernas president Yasser Arafat vädjar nu via en intervju i den muslimska tv-kanalen Al Jazeera genom en telefon från husarresten att han vill att omvärlden ska hjälpa palestinierna, att han ska hindra israelerna att fortsätta kriget och attackerna mot muslimerna och mot de kristna helgedomarna i Jerusalem. Detta kommer alltså via den muslimska tv-kanalen Al Jazeera. Och det upptrappade våldet i Mellanöstern skapar också oro runt om i världen. Idag ockuperades Röda Korsets lokaler i Göteborg av ett 30-tal palestinier.